Du kom upp på 100 mål nyligen. Ja. I klubben. Ja. Hur känns det? Jo, men det känns jättebra i ligan. Så att det var riktigt roligt. Jag var inte riktigt förberedd på det, utan jag fick reda på det efter matchen. Så jätteroligt verkligen. Men hur länge har du varit där egentligen? 6 säsonger. Dela på 3. Nej, 100 delar på 6. Det blir 3 någonting. Nej, det blir det inte. Nej. 18 blir det. Ja. 18 blir det. Ja, det kan det bli. Det är bra. Ja, nej, men alltså det känns jättekul. Det är som sagt det var en rolig överraskning. Hur reagerar du på Zlatans rekord? Jättekul. Han är ju verkligen värdig. Så kan man väl ändå känna. Han är historisk på alla sätt som det bara går, och det är klart att det ska vara han som står för rekordet i landslaget, så att det känns väl värt. Och du har då 3 kvar, eller vadå? Och där mellan rekordet och dig så finns... Ja, men då finns det några stycken, vet jag. Och bland annat Pia och bland annat Hanna Ljungberg, klart, som har det. Mm. Och när tar du det? Jag vet inte när. Jag hoppas och tror, och om jag är skadefri så kan jag väl klara av att ta det. Men nej, det är frågan. Men det är klart, hade man kunnat göra det här i Göteborg så hade det varit fantastiskt. Men det är klart, det är ingenting som jag kommer fokusera på, utan vad gör man? Man går upp på plan och gör sitt bästa och hoppas att man kan leverera. Och det är klart att några mål hade varit välkommet, men nej, det vet jag inte. Kan ni missa VM? Nej, alltså det ska mycket till. Vi är alldeles för professionella och seriösa för att inte ta det på fullaste allvar, och gör vi det så kan jag inte se att vi ska missa det.